Då ska vi ta oss in i den första fasen i det dispositiva tvistemålet, nämligen stämningsansökan. Och som jag nämnde i introduktionen här så är det lite begrepp vi behöver ha koll på. Här kommer två av dem, nämligen kärande och svarande. Och då är det så här att själva tvistemålet startar då genom att kärande stämmer sin motpart, som kallas då för svarande. Och det här gör kärande genom att till tingsrätt inkomma med så kallad stämningsansökan. Och bestämmelserna kring rättegångarna finns ju i rättegångsbalk. Några nedslag ska vi göra, men jag ska säga det att rättegångsbalk är oerhört omfattande och innehåller väldigt många fler detaljer än det som jag presenterar här. Så några korta nedslag i de andra delarna i den här den stora lektionsserien Processrätt 2, så har jag nog varit mer noggrann med att gå in på detaljer utifrån rättegångsbalk. Jag ska säga det också att rättegångsbalk är, trots att den är väldigt omfattande, inte jättesvår att jobba med, tycker jag. Och det har att göra med att den är väldigt tydligt indelad i olika avdelningar, olika delar, olika kapitel. Så att sätt dig gärna med rättegångsbalk och bläddra lite grann i innehållsförteckningen, så kommer du se att du nog hittar en hel del. Jag kan visa lite bara kort här. Vi ska se, den består ju av väldigt många kapitel som ni kan se här. 59 kapitel, men de heter ganska logiska saker. Är jag ute efter om vittnens roll så kan jag läsa om det här. Är jag ute efter om skriftliga bevisning? När vi pratar om rättegångskostnader. Det ska jag säga då. Nu blev det lite sådär att det är inte alltid superlogiskt. För ibland så finns det på två ställen. Och det har att göra med att det finns två typer av mål som avgörs av allmän domstol, nämligen då tvistemålen som vi jobbar med här och brottmålen som vi har jobbat med i en annan del. Och då finns det olika bestämmelser för de olika. Så det är viktigt att när ni läser i rättegångsbalk att ni tittar på att det står att just det här kapitlet, den här delen, handlar om i det här fallet då tvistemålen, så att man inte läser om saker som handlar om brottmålet, för ibland så skiljer det sig åt. Till exempel vad gäller rättegångskostnader så finns det ganska stora skillnader där. Yes, då ska vi se. Då ska jag hitta tillbaka till mitt presentationsmaterial. Men jobba gärna med rättegångsbalk och utifrån innehållsförteckningen så kommer ni nog se att ni hittar en hel del. Yes, vad måste då stämningsansökan innehålla? Ja, det finns ett antal punkter som måste finnas med, och det här framgår av rättegångsbalks 42.2, alltså 42 kapitel 2 paragraf. Dels måste det finnas ett yrkande. Alltså vad yrkar kärande i målet? Vad är det kärande vill uppnå med stämningen? Vi kommer komma in på det lite mer snart, att det finns olika typer av sådana yrkanden. Det ska också finnas en redogörelse för vad som har hänt. Det ska finnas uppgifter om vilken bevisning som kärande tänker åberopa och det här är viktigt, vad bevisen ska styrka. Motparten, svarande, kommer alltså få information om vilka bevis som kommer lyftas och vad kärande vill få fram. Och det här är ju ganska viktigt försvarande då att få veta, för att då kan svarande på något sätt bemöta det här, och det är väldigt viktigt det är en viktig sån rättslig princip att man ska kunna bemöta det som man möter i domstolen då. Skriftliga bevis bör inkomma samtidigt som stämningen. Ska jag säga att här finns det rätt mycket detaljer kring ärendegången fram och tillbaks. Vi tänker oss att i alla fall när vi kör rättegångsspel så brukar vi alltid säga att där vill vi att allting finns med i stämningsansökan. Och sen så givetvis så ska det finnas en underskrift av kärande eller av ombud. Och det här kommer jag också komma in på längre fram i den här lektionsserien. Att ofta eller ibland i alla fall så är det så att man har ett ombud, kanske en advokat som företräder en.
Och då har man gett den det ombudet fullmakt, rättegångsfullmakt, att driva ärendet åt sig själv då. Så då kan det vara så att kärande har anlitat ett ombud, och då är det ombudet som skriver under, så bifogar man en fullmakt som visar att kärande har gett fullmakt till ombudet. Om det är så att stämningsansökan inte uppfyller de här kraven, då kan domstolen begära komplettering, och om man inte kompletterar så kan man avvisa målet, och det här framgår 42:3-4, alltså 3-4 paragraferna i 42 kapitlet rättegångsbalken. Det finns två typer av yrkande, det var det jag nämnde alldeles nyss där, att jag skulle säga någonting om det. Det ena kallas för fullgörelseyrkande, och det är att svarande, kärande yrkar att svarande ska förpliktigas att göra något. Alltså att svarande ska tvingas, eller att domstolen ska säga att svarande måste göra någonting. Till exempel betala pengar eller ge ett föremål till kärande. Om du stämmer mig för att jag har lånat 10 000 kronor av dig och inte betalat de 10 000 kronorna, så önskar du ju såklart då ett så kallat fullgörelseyrkande, att jag ska förpliktigas att till dig betala det jag är skyldig, alltså 10 000 kronor plus ränta ofta. Det kan ju också handla om att du tycker att jag har någonting i min besittning som är din, du vill få liksom själva ägandet av ett föremål fastslaget först. Det kan vi komma till alldeles strax vad det kallas, men att du också vill ha den här saken. Och då kallas det för ett fullgörelseyrkande. Alltså att ena parten svarande ska förpliktigas att göra någonting. Jag kommer alldeles strax till det där andra. Rätten avgör då, och det kommer vi komma fram till längre fram, att vem som har rätt. Är det så att kärande vinner det här tvistemålet, så blir det en så kallad exigibel dom. Och det betyder att den domen kan man sedan ta med sig till Kronofogdemyndigheten, som är den myndighet som kan hjälpa kärande att driva in pengar eller hämta den här saken eller vad det nu kan vara som domen handlar om, som tvisten handlar om. Och det här är ju viktigt att det finns en koppling då mellan dom och någon form av verkställande organ, i det här fallet då Kronofogdemyndigheten. Annars hade det blivit ganska tandlöst om det fanns en dom men det fanns ingen möjlighet att driva in skulden på något sätt. Och det här pratar jag om när jag pratar om internationell tvistelösning, att här har vi ofta ett problem i den internationella juridiska sfären, att om två parter är oense över nationsgränser så kan det bli problem om det är så att det inte finns ett avtal om samarbete mellan de här inte ansvarsutkrävande utan de här myndigheter som helt enkelt jobbar med att driva in och se till att förverkliga domstolsbesluten, i vårt fall då Kronofogdemyndigheten. Den andra typen av yrkande kallas för fastställande yrkande, och det är egentligen inte att man kräver då att någonting fullgörs, ibland kan det vara båda och, men ett renodlat fastställande yrkande handlar inte om att man vill att någonting ska hända, utan bara att rätten ska fastslå ett visst rättsläge. Finns det ett avtal? Ja eller nej? Då är det upp till rätten att komma fram till ja eller nej. Är person A skadeståndsskyldig? Ja eller nej? Där kan det ju då också kompletteras med ett fullgörelseyrkande att ja, men då önskar jag såklart få mitt skadestånd om rätten kommer fram till att motparten är skadeståndsskyldig. Det är ett så kallat fastställande yrkande då. Och om man vinner ett renodlat fastställande yrkande så finns det ju ingenting som en verkställande myndighet, i det här fallet Kronofogdemyndigheten, kan göra någonting åt, utan det är bara att man då har slagit fast ett visst rättsfaktum. Skulle det visa sig sen då att ja, men förlorande part vägrar liksom inrätta sig efter detta och agerar inte utifrån den dom som har kommit. Säg att tingsrätten slår fast att det finns ett avtal och sen så vägrar förlorande part, svarande kanske då, att inrätta sig efter att det finns ett avtal. Ja, då får man ju driva en process om fullgörelse av avtalet också.
såklart, då, som kan leda fram till att man får hjälp av Kronofogdemyndigheten att driva in den här. Därför så kan man väl säga att, tänker jag, utan att vara expert på det här, absolut inte, liksom, jag har ingen statistik på det, men att man ofta kanske vill att rätten både fastslår ett visst rättsläge och en önskan om fullgörelse av någonting, alltså en kombination av de här två. Yes, vi går vidare. Vi tar två exempel på sådana yrkanden. Ett fullgörelseyrkande då skulle kunna vara: företaget AB yrkar att tingsrätten ska förpliktiga Daniel Högvall att till företaget AB utge 1 000 000 kronor jämte ränta enligt 6 § räntelagen från dagen för delgivning av stämningsansökan till dess att full betalning sker, brukar det kanske stå. Det fanns inte med här. Det fick bli en liten klantig grej av mig. Ett exempel på fullgörelseyrkande. Ett exempel på fastställandeyrkande skulle kunna vara: företaget AB yrkar att tingsrätten ska fastställa att Daniel Högvall är skadeståndsskyldig gentemot företaget AB. Ja, inte kopplat till att man ska driva in det här på något sätt. Men vill man ha hjälp att driva in det, så får man också ha med ett fullgörelseyrkande. Det ligger i presentationsmaterialet här två mallar. Den ena riktar sig bara till de som är mina elever i undervisning som jag har och spelar rättegångsspel med. Den andra går till Domstolsverket, deras officiella mall för hur en stämningsansökan skrivs. Ska se om vi kan få upp den här. Det kunde vi. Ja. Det här är ett sätt att göra det på. Man kan hitta på en egen mall så länge all info finns med. Liksom, så finns det inget formkrav för att det måste se ut exakt så här. Här kan man fylla i yrkande. Vi kommer komma... Ja, det här med bakgrund till yrkandet hade vi också med där. Alltså omständigheterna pratade vi om. Vad är det som gör att man tycker att det finns en skadeståndsskyldighet, eller vad är det som gör att man tycker att det finns en betalningsförpliktelse av något slag eller så. Och så bevisningen. Och sen så slutar det här med en underskrift där man då kan antingen skriva under eget namn eller så är det ombudet som skriver under. Ska vi se, vad hade vi den där då? Där hade vi den. Så blev det bättre igen. De kan ni kolla på, annars så googlar ni bara upp mall på Domstolsverket. Kostnad. Ja, det kostar att stämma någon. Och det kan bli dyrt att vara involverad i en rättsprocess. Dels så kan man ju då ha egna advokatskostnader. Då kommer vi till att de kan man ibland slippa då betala om man vinner målet. Men förutom sina egna advokatskostnader och motpartens advokatskostnader, kommer jag till alldeles strax också, så är det så att det kostar en ansökningsavgift. Och den är 900 kronor om det är ett så kallat förenklat tvistemål. Och ett förenklat tvistemål är ett tvistemål som handlar om en tvist där det totala beloppet som tvistas, eller värdet på det som tvistas om, är maximalt ett halvt prisbasbelopp. Och det här begreppet prisbasbelopp har jag pratat om tidigare också, men det fastställs varje år en viss summa. 2023 när jag spelar in det här så uppgår då ett halvt sådant till 26 250 kronor. Och rör sig då tvisten om max detta, då är anmälningsavgiften 900 kronor. Om det är ett tvist om ett högre värde, alltså inte ett förenklat tvistemål utan ett vanligt dispositivt tvistemål, så kostar det 2800 kronor i anmälningsavgift. Och framförallt kanske, det finns en risk, en ekonomisk risk att driva en process. Om man förlorar så kan man tvingas betala motpartens rättegångskostnader. Och det här framgår av 18 kapitlet som vi tittade lite grann på i innehållsförteckningen där innan. 1 och 8 paragraferna. Där står det då att man kan få betala motpartens anmälningsavgift och motpartens advokatkostnader. Och det är klart att det kan bli ganska mycket pengar. Det är inte billigt att anlita advokater.
Och det kan kosta mycket, mycket, mycket pengar. Det finns ett undantag när det inte kommer kosta så jättemycket pengar, och det är vid de förenklade tvistemålen. Det vill säga en tvist om max ett halvt prisbasbelopp. Då kan man inte yrka ersättning för mer än, eller det kan man ju, men man kan inte få ersättning för mer än en timmes juridisk rådgivning av advokat. Och det här framgår av 18.8a rättegångsbalk. Så det är lite lägre risk att om du stämmer mig, alltså det här, för det här är ju, här kan man ju använda kostnader som ett vapen i spelet. Liksom. Om du stämmer mig, eller hotar att stämma mig, om någonting som har ett värde av över ett halvt prisbasbelopp, då kanske jag blir väldigt avskräckt från att driva den här processen med dig och kanske gå med på det du kräver istället, för att helt enkelt, ja, men om jag gör bedömningen att här finns en ganska stor risk att jag förlorar det här, då kommer jag ju få betala dina rättegångskostnader inklusive då dina advokatskostnader. Och är det då ett vanligt dispositivt tvistemål, alltså inte ett förenklat tvistemål, så kan ju det bli ganska höga summor. Vi har några exempel här som ligger länkade också. Vi ska se om vi kan titta. Nej, jag kanske inte ska göra det. För det är inne på tidningars webbsidor. Varför kom jag inte så? Ni får själva trycka här. Det är tre olika exempel på tidningsartiklar som handlar om där det har gått mer eller mindre bra, kan man säga, vad gäller det här med rättegångskostnader. Att det har kostat ganska mycket pengar. Så har du tillgång till mitt presentationsmaterial, vilket du har om du tittar på den här filmen via min hemsida danielsjuridik.se, så ligger det där, publicerat där. Sista sliden i den här första fasen, det blir då en sammanfattande exempel, och det är den här tidslinjen som jag har pratat om, som jag visade tidigare, där vi då hade ett enkelt exempel på där vi yrkar, någon yrkar skadestånd för att någon uppsåtligen eller av vårdslöshet har vållat en skada. Och i det här fallet så är kärande Martin och svarande, det blir i det här fallet, kommer vi märka då, Daniel. Martin har med följande i sin stämningsansökan. Daniel har den 11.1 av vårdslöshet förstört Martins cykel. Det är det som är grunden till yrkandet, som är att Daniel ska förpliktigas att till Martin betala skadestånd om 5000 kronor. Så här vill man att rätten fastslår att det är så att Daniel är skadeståndsskyldig, och också sen att man slår fast att det ska vara 5000 kronor som skadeståndet ska vara. Och då kan man alltså, enligt med vad vi pratade om innan, vid det fall att kärande vinner det här, använda det som en grund för att kronofogden sen kommer och driver in de här 5000 kronorna. Om Daniel inte frivilligt betalar det, såklart. Det var fas 1 där kärande stämmer svarande.